bara de sista ingredienserna som ska in. Men vad roligt, här sitter ju ni! Om det är någon som inte har träffat mig idag så är det jag som är häxan på tomtland. Känn inte på er! Jag håller på med en magisk julring. Ni ser en häftig ut. Och ni som ändå sitter här, ni kanske vill vara med och se hur man gör den. Så kan ni lära er receptet. Fiffigt va? Det här är min receptbok. Och här står det vad jag ska ha i. Och ingredienserna, de har jag ställt här borta på den här sidan. Nej, de kanske står... Jag har ju glömt ingredienserna, då kan man ju inte göra klart den, eller hur? Jag går och hämtar dem. Vänta ni här? Perfekt, vi ses alldeles strax. Nej men hej igen allihopa! Åh vad fint att se er! Ja, och för er som kanske inte har träffat mig tidigare idag så är det jag som är sagosen. Och nu förstår ni, nu håller jag på att göra en magisk sagolik julbrygd här. Och här har jag min receptbok. Där står allt jag behöver för att göra en sagolik liten brygd. Och mina ingredienser trodde jag hade ställt här. Men där var inte dem. Jag tror att jag har glömt mina ingredienser. Så kommer jag snart tillbaka. Kan ni vakta den här brygden så länge ni gör här? Är det någon av er som har min fast? Har jag glömt den också tror ni? Bäst jag går och kollar. Jag kommer snart. Vänta här. Kvasten heter Brutus. Förstår ni? Brutus! Är du här? Så, där ja. Hej igen allihopa. Här kommer jag med de sista sagolika ingredienserna. Ska ni få se vad jag har här i min korg. Här har vi lite rosenblad. Det passar perfekt med en liten bryd. En, två. Perfekt. Och sen så tog jag lite kanel. För jag tänkte att nu är det ju juletider. Och då passar det med lite kanel. Oj, inte för mycket. Så, och sist men inte minst så har vi här i glittrande sagopulver. Och där. Det här kommer bli alldeles, alldeles utmärkt. Då ska jag göra min lilla trollformel. Men hoppsan. Jag har visst glömt mitt sagospö Stella. Jag kilar och hämtar henne. Kommer snart tillbaka. Hoppsan. Stella! Sådär får du. Ja, där var du Brutus. Men hej sagofen! Men hej häxan! Vad gör du här? Brygger magisk julbrygd. Men sagofen, du kan väl inte göra magiska julbrygder med grovt slem och rapar? Självklart inte häxan! Nej, jag har gjort min sagolikt goda julbrygd med glittrande sagopulver. Vänta lite. Här! Jajamän! Va? Har du då? Ja. Oh, häxan! Ja? Vad är det här? Ja, men det ser ju vem som helst att det är en spindel doppad i grotsläm marinerad i sesamfrö. Oh, i min sagolika julbrygd! Vänta lite nu, det är min magiska julbrygd om jag får be. Nej, men vänta lite här nu. Vad är det som har hänt här egentligen? Har vi gjort i samma gryta? Ja! Oh, vad kan det ha blivit av det här då? Nej, men blev det sagopen? Hur kunde du ha i av ditt glittriga, magiska sagopulver? Det smakar inte som det ska. Vad ska du säga, häxan som har lagt spindlar i min sagolika julbrygd? Ja, men hallå, jag skulle bara göra en magisk julbrygd som jag tänkte att alla skulle få smaka av nu när trollkungen är igång. Man kanske behöver lite värme och mod, så tänkte jag. Jaha, men häxan, ja? Det var ju exakt det som var min tanke. Va? Jo, för jag tänkte att om alla kan få en slurk av min sagolikt goda julbrygd så kommer vi ju få massor med trollerienergi idag så vi kan klara av att besegra trollkungen tillsammans. Så vi har tänkt samma sak. Ja, det är det som det är. Pinsamt. Vad gör vi nu då? Nu har jag lagt i mina grejer. Du har lagt i dina saker. Ja. Har ni någon aning om vad vi kan göra? Häxan, va? Jag vet. Vet du? Jag har ju min magiska kraft. Ja. Och du har ju din magiska kraft. Ja. Tänk om vi skulle slå ihop våra krafter. Då borde det ju bli en superduperkraft. Ja, visst är det en jättebra idé, tycker ni inte det? Ja, då kan vi ju göra en magisk julbrygd tillsammans.
Men tack för att börja. Jag är jordklotsbäst på magiska julbrytter. Men häxan, vi ser kan också göra bra bygder med glittrande sagopunkter. Jag är helt övertygad om det, sagopet. Men jag tänkte ändå börja, för den här häxan har gjort sin läxa. Så, se och lär. Kan du väl kolla här? Jag tror ni hinner gå till Trollriket och se på den fina.